Hej och välkomna till Bakom Mickens musikquiz, musikchallenge. Ursäkta dig, musikchallenge. Hallå, det är första gången du är med i min kanal. Ja, jag har terroriserat din kanal. Han har rånat all min AdSense. Jag har inte fått en krona varje gång. Han har inte bett om en krona. Vem är om en krona? Aldrig bett, fucking broder. Kul att vara här, det är på tiden. Han lägger den där, men jag trodde inte jag var fin nog att vara med här. Kanske inte var in. Eld, mannen. Din klädstil kan vara skitfull. Men du är eld. Ja, men innerst inne, du tycker det är vackert. Ibland. Nej, många gånger jag gör. Men ibland när du har din fucking rosa, grön här, eld, Gucci Mucci där. Du ser ut som en vandrande Pride-flagga där. Ja, men jag gillar Pride. Human rights. Hur det går till är att jag kommer ha tre olika kategorier av challenges. Okej? Okay? Första challengen är frågor. Okej. Okay. Det är nu dags för frågor. Det är nu dags för frågor. Okej, kör. Jag är redo. Vad heter Grekazo egentligen? Tar du någon av hans förnamn, mellannamn eller efternamn så får du poäng. Alex. Alexander. Jag och han, vi är bröder, vi säger Alex. Du får ett halvt poäng. Jag är juryn för allas poänggivande. Okej. Vilken av följande rappare var inte med i remixen till Animos Para? Ja. Ricky Rich, Draylo eller K27? K27. Din fucking åsna, hur vet du? Jag vet, ingen bara på mig en gång då Ricky Rich slaktade den för det. Ja, det var, han slaktade helt. Du har 1,5 poäng. Vilken av följande rappare har högst net worth as we speak? Väldigt passande, därför den frågan är ägnad åt dig. Okej. Okay. Puffy, Dr. Dre eller Jay-Z? Uff, bra fråga. Vem var det som skilde sig nu? Det var Dr. Dre. Mm. Men det var också han som sålde beats till... Ja, han var ju, jag kan säga som så här, han slog rekordet för hur länge sedan för rapparen som hade högst net worth när han hade sin vad heter de, när han ägde hans Beats stora andel i Beats by Dre. Off, den är svår. Och men han är också, han blev ju billionaire. Blev, vet du vem som är nu? Jag vill typ säga Jay-Z, jag vet inte riktigt varför. Svara en av dem. Dr. Dre säger jag. Dr. Dre, är det slutet i jag svar? Svar ja. Svaret är felaktigt. Så rätt svar Jay-Z. Dr. Dre var en gång i tiden. Varför Jay-Z så rik? Tidal? Det är inte ens Tidal. Han investerade, jag tror till och med han investerade 2 miljoner eller 200 000 dollar i Uber också. Som sin klättrade. Han var smart. Shout out till Jay-Z, you're smart. Puffy är också skitsmart med sånt. Dr. Dre hade sin stora, men den har ju... Vem är det som har Ciroc? Puffy tror jag. Varför kan jag det där? Vi är bara intresserade av pengar, bror. Bara jag, det handlar bara om pengar. Jag kan inte musik. Vi är affärskvinnor. Det här är också jättesvårt. Vi sätter mig skulle ta med det. Jag tänkte, om någon kan det är Anis. Vad har Demi Lovato, Miley Cyrus och Selena Gomez gemensamt när det kommer till starten på deras musikkarriär? Disney. What the fuck, mannen, du är eld! Säg till dem, man! Shit! Ja. Den var svår. Jag är smart. Alltså den var svår om du är blatte. Ja, vi är assimilerad. Hämta ST 2020. Du har 2,5 bara. Okej, bara. Jag hade inte bara med Jani. Vilken rapgrupp var Ison och Fille tidigare en del av när de bland annat släppte den väldigt framgångsrika låten Från hjärtat? Haiwan. Jag uppväxt med Haiwan. Lyssna på Känn igen med Haiwan. 3,5 poäng. Nu har vi kommit till bars. Okej. Okay. Bars får du 2 poäng. Okay. Per sån skit. Okay. Jag kommer ge dig ett ord och du måste rappa eller sjunga till befintlig bars med den första ordet. Du får också böja dem lite. Jag avgör hur mycket du får böja. Okay. Broder. Oh my god, det är det mest använda jag ordet. Jag vet, det är alltid de mest använda som är jobbiga. Vänta, jag måste tänka. Broder. Tiden går. Får jag böja dig till bror? Nej, det är 2 olika. Du får se brodern och sånt. Okej. Okay. Broderish funkar också. Ish funkar alltid. Ja. Watch is ticking. Watch is ticking. Det är stress. Jag vet inte. Kommer du på någon? Ja, jag har en. Om jag säger min broder. Det är ingen aning. Om jag säger Mangolassi. Det är en låt, ja. Ja, men med Draylo. Ja. Ja, men jag kommer inte ihåg. Fuck mig. Ge mig nästa ord. Min broder, folk vill se oss död. Ser han inte så idag? Jag kommer inte ihåg. Vi går vidare. Nästa ord, katt.
Hon är kapten i trakten, hon lyser upp hela natten. Du har sett hon gammat den, eller nog så? Ja, det funkar. Du har 5,5. Ja. Jag var beredd på Shokat. Shokat. Nästa ord som du lärde mig. Krita, bror. Krita. Nej, du lärde mig kis. Kis. Eller krita. Men vad är ordet? Krita. Okej. Det går dåligt, bror. Ja, det är tufft det här. Det är nästan så jag behöver handla på krita. Du är sämst. Jag är sämst faktiskt. Jag vet, jag är inte bra på sånt här. Krita, vad fan vad ordet krita? Vi har reagerat på många musikvideor tillsammans att de säger krita. Har vi? Kanske det var någon fucking Don V, jag vet inte vad det var, men något vad det. De säger krita många gånger, men det är aldrig huvudbaren. Nej, jag fattar. Jalla, Anis! Säg inte Danny M krita. Jo. Nu för tiden... Säger jag lever la vida, lelelelele. Det är mina händer på krita, inte när jag har kis hos mig. Jag sa till dig, krita och kis, det var den musikvideon vi reagerade på. Ja, också. Det var det, fame, just det. Nästa ord, gada. Också väldigt använt. Ja, jag vet, jag försöker komma på när. Jag tycker det ordet låter så grovt. Ja, gada. Men jag älskar det, det är aura. Gada. Hallå? Men jalla också, du är sämst. Jag är sämst. Hade du frågat mig, hade du sagt Håkan Hellström texter, hade du kunnat. Jag skämmer inte ut det. Inga fara på mig. När säger de, jag har ingen aning vad jag ska. Ska vi skippa gada? Ja. Säker? Vet du än? Nej. Du sa inte vad det gällde, inte använt ord. Jag tror Yasin säger gada i hans nya. Är det för man poäng för det eller? Nej, jag bara kom på. Skitsamma. Ja. Ja, nästa. Tagga. Alex Dross har gjort en låt som heter tagga till om det är det. Nej, han är det, bror. Du får minuspoäng om du säger det. Om du tar hans packer låt, du får minuspoäng. Tagga till, håll käften. Vadå, eller måste det vara svensk hiphop? Nej, men det måste vara en officiell låt. Vad är det? Den finns på Spotify. Den är fucking rutten. Jag säger, jag avgör poängen. Nej, du får inte använda hans låt. Bara vad käften. Hans musikvideo var inspelad med en fucking... Det är som webcam. Ja. Man har vi TV. Ja, du vet vad jag menar, man. Ja. Fucking Zoom-call. Riktig Zoom-call, man. Zoom-call musikvideo. Och vad sa du? Tagga. Ser du inte tagga långt härifrån någon gång? Nej. Eller vet inte, kanske. Tagga till Sentan här i mitt huvud. Vem fan säger jag vi, vet inte. Vi taggar till Sentan. Nej, jag vet inte. Du vet inte. Jag vet inte på mitt huvud. Tagga Instagram. Tagga mig på Instagram. Så jag kanske säger det i timmar då. Packa väskan, stiga härifrån. Passerar det inte där du är ifrån. Nej, jag vet inte, tagga. Jag sa Alex Drosso, tagga till. Du får minuspoäng om du säger Hansan en gång till. Vad har du gjort dig? 7,5 poäng. Nästa, här har du tid att catcha upp. Okej. Okay. Du får 3 poäng per fråga. Abo, det är dags. Det är dags för avsluta texter. Abo, okej. Jag kommer ge dig antingen en hel bar eller en halv bar. Du antingen ska ge nästa bar eller avsluta min första bar. Ungar röker braj. Utanför fritidsgården. Tjackisar, spanar. Jag åker upp med nästa för du kommer du vet inte vilken det är. Ungar röker på utanför fritidsgården. Och så röker braj. Ja, jag röker braj. Det står braj till och med. Tjackisen står och dyker något av låsen. På hans mamma gömmer systembolagspåsen. Välkommen till mina områden. 10,5. Boom, next. Den här är riktigt... Okej. Okay. Den här är oj, du får blipa den. För den här låten har vi sjungit redan. Fucking skit! Jag har para på mitt konto. Det finns para på mitt konto. I min arabade comfort. Jag är nog en långbord. Så är det mina egen bäst. Vadå, får jag godkänt? Jag älskar hur du försökte, du verkligen, du vill inte vara officiell med vilket ord du använder så du blandar 7 ord. Säg vad du tror de säger. Jag bara på mitt konto, i min arabade komfort, lämna ena dem är långbord. 13,5 poäng, det där är högt. Boom. Det där är högt. Boom. Klippa inte här. Det är vi klara. Abba, vann jag. 13,5 poäng. Vi får se, jag vill inte avslöja för mycket än om vilka gäster vi har haft och inte haft. Yes, this was is. Så här ser tabellen ut för tillfället. Vet inte var vi lägger tabellen, bror. Hämta tabell till oss. Hämta Vogue till oss. Kommentera hur ni tycker att Anis gjorde ifrån sig. Och kommentera vem mer ni vill ha med i backa i bakom Mickens musikchallenge, bror. Flippa inte här. Klicka i länken i beskrivningen för att komma till podden. Podden! Klicka i länken till beskrivningen för att komma till podden. Existens. Vi snackar skit om influencers.
jag oss snackar själva. Skit om, vi snackar skit om varandra. Han tycker jag är naiv. Jag tycker hans klädsel är skitfull. Vi pratar om Marcus kläder. Jag tycker han är läskig. Ja, inte jag, men folk. Du tycker att jag är för Gå in och lyssna bara. Gå in och lyssna. Gå in och lyssna. Och sen följ mig på Instagram med Anderson och mina. Shout out. Flippa inte här. Aj, jalla. Jalla. Vänta. Vem snackar skit i mina kläder nu, Anis? Är det Burberry eller? Vem snackar skit i mina kläder? Är det äkta eller fake? Vem snackar skit i mina kläder nu? Inte jag. Du gick från Burberry jacka. Bro, du ska, med H&M t-shirt. Din nästa låt ska heta jag gick från H&M till Burberry. Burberry jacka med H&M t-shirt. Jalla, bye. För mig. Vem kan? Vänta, kom hit. Kom. Okej, okay, kom. What the fuck i fucking karta? Karta till att hitta influencers hjärna i det som pågår. Det här är off-white. Vad fuck är det? Man ser ut som en karta. Det är en karta. Karta till din gött. Jaha. Jalla. Hej då. Jaha.